Hej och välkomna till Frihetsnytt och nyhetsanalysen. Donald Trump har under natten mot idag vunnit en jordskredsseger i Iowa. Med mig idag har jag Viktor Eriksson, vår chefredaktör. Berätta för mig, vad är det som har hänt i USA? Det som har skett, är att Donald Trump har vunnit en historisk rekordseger i det första primärvalet som ska utse vem som blir Republikanernas presidentkandidat inför valet i höst. Han har fått mer än hälften av rösterna, alltså över 50%. Han utklassar med hästlängder samtliga av sina konkurrenter om posten. Och hur har det gått för hans konkurrenter DeSantis, Haley och Vivek? Ron DeSantis är ju den som kommer tvåa och landar på ungefär 21%. Medan Nikki Haley, som har varit etablissemangets förhoppning och som många finansiärer har velat lyfta fram för att verkligen utmana Trump, hon landar på 19%. Medan maktkritikern Vivek Ramaswamy landar på 7,7%. procent. Vivek har blivit väldigt känd just för sin frispråkighet och för att han kritiserar makten. Han har blivit känd för att han tar upp folkutbytet som pågår mot vita människor. Han har tagit upp alla fulknep som makten använder mot Donald Trump. och Han har tagit upp flera exempel på maktmissbruket som etablissemanget ägnar sig åt. Om han slår sig samman nu med Trump som, och som han har gemensamt med att han inte är beroende av utomstående finansiärer, så kan det här bli en väldigt kraftfull maktkritisk allians. Mm. Men Trump har ju fyra åtal mot sig, totalt 91 åtalspunkter, samtidigt som flera delstater försöker förbjuda honom från att ställa upp i valet. Kan resultatet från Iowa påverka det här och de kommande besluten? Det kan sluta på två sätt tänker jag. Det ena är antingen att delstaterna blir mer desperata efter att förbjuda honom så snabbt som möjligt innan det hinner gå till primärval. Alternativet är att man blir väldigt, väldigt rädd för det här kompakta folkliga stöd som Trump bevisligen har. Jag tror att det här inte bara gäller i Iowa utan det gäller över hela USA. Och börjar man plötsligt förbjuda Trump att ställa upp, då har man gjort en jättestor attack mot amerikanernas frihet. Och är det något som amerikanerna hatar så är det när deras frihet inskränks, i synnerhet när vi pratar om beväpnade amerikaner. Mm. Eh, många spekulerar i att Trump eh, kan vinna valet och bli ny president. Och innan du får frågan, Victor, tänkte jag fråga våra tittare här. Tror ni att eh, Trump kan lyckas och bli president igen? Trots alla de här åtalen han har emot trots allt massivt motstånd från massmedia. Så kommentera gärna i kommentarsfältet så får vi se vad ni tror. Men vad säger du, eh, Victor? Om han blir president, vad kan det innebära för USA? Det kan innebära väldigt mycket. Han har ju pratat bland annat om att man ska stänga ner FBI som har blivit ökända för sin censur och sina attacker mot U oliktänkande. Men framförallt så kommer han slå mot den illegala invandringen till landet som har varit väldigt katastrofal. Han kommer att täppa till gränserna där de tar sig in vid gränsen mot mellan Mexiko och USA och han kommer att se till att skicka ut alla de som inte har rätt att vara där. Eh, vad skulle det innebära för Sverige och svenskar om han blev president igen? Framförallt så skulle det påverka Sveriges NATO-ansökan. Om inte Sverige har hunnit bli medlem till sommaren så kommer det vara en chans att det kommer att bli hängande. För Trump är inte intresserad av att expandera krigsalliansen. Han vill inte lägga något mer pengar på militära äventyr utomlands. Utan han kommer inte att bry sig om Sverige blir medlem eller inte. Och då kommer Sverige ha förlorat en väldigt viktig allierad för att pressa oss in där. Så om han blir president så kan det mycket väl bli så att Sverige hamnar utanför NATO. Mm. Man brukar säga att USA sätter agendan för övriga västvärlden och framförallt Europa. Vad skulle det innebära för övriga frihetliga oppositionella rörelser om han tar makten igen? Det som vi har sett med USA, att de metoder som makten använder mot honom, de åtalar honom, de griper hans anhängare och de som står honom nära på olika diffusa brott. Vi har sett att exakt samma metoder börjar användas i större utsträckning i övriga västvärlden, framförallt i Europa. Vi har sett det i Tyskland där man pratar helt öppet om att förbjuda Alternativ för Deutschland. Man griper parlamentsledamöter på väldigt diffusa grunder. Och likadant är det i Polen också där den så kallat demokratiska, EU-lojala regeringen nu plötsligt börjar gripa tidigare ministrar från den före detta nationalkonservativa regeringen och att man slår ner på mediekanaler. Om Trump vinner Trots alla de här tjuvnypen och försöken att inskränka fri och rättigheter så kommer det här sända en väldigt tydlig signal om att det inte fungerar. Ni har inte lyckats. Den här metoden är fullständigt dömd att misslyckas. Tack så jättemycket Viktor och tack till er tittare. Snälla, snälla, lyssna på vad jag säger. Frihetssnitt kan existera tack vare att det är ett litet antal människor som varje månad ger gåvor via swishen bland annat. Var en av dem som ger sådana här gåvor, för det är så som vi möjliggör en bra nyhetssida. Det spelar ingen roll om det är ett litet bidrag. Det är bättre med ett litet bidrag än inget bidrag alls. Och till er som har bidragit, tack så otroligt mycket. Jag tackar verkligen från hela hjärtat. För det är det som möjliggör för oss att överhuvudtaget kunna existera. Så sätt in ett swish-bidrag. Tack på förhand.